Det var jag igen, Tore Persson. Jag gör ju en löst sammanhållen serie små mystiska möten i mössan, små porträttprogram i ett samarbete mellan P4, Sveriges Radio, och Skap, Sveriges kompositörer av populärmusik. Och på deras uppdrag då så gör jag en liten serie med upphovsmannaporträtt med olika män och kvinnor ibland som har gjort sig bemärkta som textförfattare eller låtmakare eller musiksnickare och ja, som kort sagt har satt ett märke i den svenska musikhistorien. Och dagens gäst, vi låter väl honom presentera sig själv med ett eget litet divertissemang ur sin rika fattabur. Så vi väntar lite grann med att berätta vem det är, så får ni försöka gissa. Så här låter det. Midnatt råder, tysthet är i husen. Alla sova, släckta är och ljusen. Tomtar upp ur vråna. Lyssna, speja, trippa fram på tårna. Hur de myser, hoppar upp bland faten. Tissla, tassla, god är julematen. Tipp, gröt och skinka, lilla äppelbiten. Tänk så gott, det smakar nisseliten. Tipp-tapp, tipp-tapp, tippe-tippe-tipp-tapp, tipp-tipp-tapp. Sedan åter in i tysta vråna. Tomteskaran tassar lätt på tårna. Jaha, välkommen hit Mikael B. Tretow. Ja, visst är det kul. Men det är väl inte du som har skrivit? Nej, eller? Alltså... nej, men det är ju så kul. Ja. Det är Nanne Grönvall som sjunger det. Ja. Och låten, men det är ju en svensk låt. Ja. Det är det faktiskt. Så det att Skap ska nog vara nöjda ändå. Ja. Och jag måste passa på att fråga, alltså, har du något sånt där, skulle du helst vilja spela in kanoner och amerikanska krigsflottan när den anlöper i Normandie? Skulle det vara liksom det ultimata? I princip så tycker jag att jag gör det redan. I och med samplarns intrång, vet du. Ja. Det är ju det stora lyftet för en kille som jag. En japansk Spike Jones. Ja. Så, jag har ju så kul med det där, så att det är nog det jag gör egentligen. Jag måste fråga, hur började det här så här? Alltså, var är du född någonstans? Jag är född i Norrköping. Och så var jag på somrarna i Ryskåre. Ja. Där var jag på somrarna. Och sen så flyttade jag upp till Stockholm. När 67. Jaha, du kom till Stockholm 67? Ja. Var bodde du då någonstans? Jag hyrde ett inackorderingsrum i Stocksund tillsammans med några myror. Svartmyror eller? Ja, svartmyror, ja.
Det var inget kul då. Jo, det var kul ändå. Det var kul att få, för att jag fick ju jobb på Metronomstudion. Så att jag hade ju jättekul ändå, trots myrorna. Men det var så det började 67. Detta var Åby Folkets Park 1959. Ja det. Så hette det, var det debut alltså? Ja, det kan man nog säga. Men det var ju ett kompakt oförstående för elektriska instrument på den tiden. Det här är ju faktiskt sant alltså, det var så här. Så Jo, jag känner igen alltså delar situationen, av situationen ja. och så vidare. Så de tyckte allting var för starkt på den tiden.
folk hade känsligare öron för. Vad lirar du då? Då spelade jag sologitarr. Du var sologitarrist? Sologitarrist, ja. Och vad var det för material ni körde? Ja, det var ju... det började lite med egna låtar då också. Vi hade en signatur som heter Hitler faktiskt. På den tiden var det kul. Idag är det inte riktigt lika kul, va? För då var han nu nästan bortglömd som du var. Men, ja, precis. Nej, det hade faktiskt en annan klang. Det hade inte jag tänkt på många år. Det hade en annan klang då. Då var det kul att kalla en låt för Hitler. Det är det ju inte idag. Nej, men då hade det kanske mer en sån här liten allmän upprorsstämpel. Att det, liksom, det var då. Det var... Ja, men det var så konstigt. Alla låtar handlar om kärlek. Man kan inte kalla det för en tysk politiker. Nej, det var... Men, tiden flyr. Det var alltså du som hade byggt om radiolan så att den kunde ge ungefär 2 watt. Ja, det var så att vi körde sång och bas och gitarr genom det där. Så, alltihopa genom en radio alltså. Och ändå var det förstärkt. Okay. Jag skulle vilja se den där gubben idag på en Michael Jackson-konsert eller någonting sådär. Vad skulle hända, tror du? Första instrumentet, vad var det? Ja, det var egentligen piano, fast jag har aldrig kommit överens med noter, va? Så att jag gick ju och spelade piano, men det var ju så att jag lärde mig utantill istället. Och det var fåniga låtar, du vet, pedagogik fanns inte på min tid, utan man fick spela fjantiga låtar som heter Kungen bor i slottet och sånt där. Öckenrepertoar. Så att jag tyckte inte det var kul med musik helt enkelt. Jag började som 7-åring och spela piano. Det var utvist. Vem var det i familjen som hade musik liksom? Jo, bägge mina föräldrar spelade ju och sjöng. De sjöng 2-stämmigt på lördagskvällar och sådär. Ja. Så att musik fanns det där. Och så tyckte de ju att jag skulle hålla på med att det var värdelöst att spela Kungen bor i slottet. Så att det la jag snabbt av med. Och sen så hände det inte bara, fast jag förstod det där. Det här är en ganska märklig grej. Jag visste att musik var ball. Att det gillar jag nog. Men jag hade inte hört den musiken som var ball än, tyckte jag. Utan jag liksom gick och väntade på bra musik. Och under tiden så var jag lite så halvhjärtad. Jag tänkte, musik är en grej. Det ska det nog bli en vacker dag. Men då var det tradja sådär, som var populärt bland ungdomar. Så att jag började då och liksom försöka tvinga mig till att tycka om tradjas och sådär. Men jag gick och väntade på någonting. Och så fick jag höra Elvis då. Och då var det ju framme då. Så just det var det där. Ja. Det var det jag väntade på. Ja, det var det jag väntade på. Visst är det lite märkligt att jag visste på något sätt att det var kul med musik, men hade inte hört den än. Men det låg väl i luften, det var kosmos. Alla grandioso, taimo magnifico, hövens förnemang. Zoltan sei, great year for beautiful music, thank you. Zoltan sagt, ein feines Jahr ist für schöne Musik. Multimullan, Siciliane, Spirellas, nam. Zoltan sei, we earned a lot of glass pearls and also drink firewater with bubbles for breakfast every morning. Zoltan sagt, wir haben viele Glasknopfen verdient und trinken Feuerwasser. Translatore, hayabaja, nam, no. Zoltan sei, interpreter wrong, no drink, he never touches the stuff. Zoltan sagt, hat nicht den Stoff berührt. Siciliane, Hare Christmas, et nueva yerba. Zoltan sei, Merry Christmas and a brand new year to every customer. Zoltan sagt, ein sehr gutes Weihnacht und ein herrliches... Radiozo, Hagazuba, Antiqua, business. Zoltan say he wants to take opportunity to sell one of his old wives to the radio listeners. Zoltan sagt, ein altes Frau, zu ihnen operieren, komplett mit Gemüse und Salzweine zu reden. Ja, det var Zoltan Souls julhälsning. Bara sådär, det var small till i bakhuvudet. Det var alltså som vi gjorde en sån här julhälsning för när Ted Gärdestad och jag, vi gjorde den här Habba Sot. Och så följde vi upp det här med julhälsningar och så gjorde vi en julsingel som heter Hare Christmas som ingen fick höra.
Verkar som. Men så gjorde vi en sån här julhälsning. Jag tycker den är så kul. Ja, jag måste fråga, var gick du i skolan någonstans? Ja, jag gick i högre allmänt läroverk för gossar i Norrköping. Det skulle jag inte ha gjort. Det var Ingevall. Det var hemskt ställe, vet du. Det var ju sån här... ja, alltså, på tal om Hitler, han var aktuellare egentligen på den tiden. För det var den typen av ideal som rådde där. Disciplin, vet, man var tvungen att stå i givakt när man svarade på frågorna och sådär. Och smälla ihop hälarna. Och räcka upp handen och då så ställa sig upp och svara. Och det var rena nazikampet där. Så där var jag glad att sluta så småningom. Men du klarade igenom det med hedern i behåll alltså, utan att... Ja, jag hade B-fråga i samtliga ämnen. Okej. Ja, jag vet inte. Ja, väl, kanske några B-sina också. Ja. Vem satte första skruvmejseln i handen på dig då? Kom det inifrån eller? Nej, det är också himla festligt hur livet liksom petar något rätt håll sådär. Lyckoslanten. Kommer du ihåg Lyckoslanten? Det minns jag. Ja, det minns jag. Där står det 1954 eller någonting sån där, hur man skulle kunna bygga en radio i en tändsticksask. Just det. Och jag läser det där sån där, en radio, en tändsticksask. Så jag började springa runt till det som kallas för inlämningsaffärer i Norrköping, som var alltså loppmarknader i princip. Och köpa då hörlurar och sådana här, kostade 80 öre skulle de väl ha, för det var ju ute till max på det redan då, va? Det var inte antikviteter då, utan det var bara gammalt garbage. Och kristalldetektorer och sådana här. Och så byggde jag ihop en radio, en tändsticksask, och jag höll på att dö av exaltment. Vad kan det heta? Var det så som man klämde fast en liten tigerklämma i elementet? Då? Ja, just precis. En kristallmottagare, då hade man alltså sladdar som man satte mellan elementen i huset. Och det var ju rena trolleri att man kunde göra en egen radio. Så att då väcktes ju här intresse för elektronik. Och sen ett par jular senare så fick jag i julklapp Radioman, en bygglåda, en tysk bygglåda faktiskt, där en pojke kunde bygga en egen radio med rör. Och radiosändare kunde man, gnistsändare, och man kunde göra telegrafapparater. Det var mitt livs bästa julklapp någonsin, var den här radiolådan. Det var så spännande, vet du. Och då tänkte jag, det här är grejen också. Och det var precis då samtidigt så gick det här vakuumet innan musiken. Och sen kom ju musiken in, så då började jag ju kombinera de där två intressena. Det är det som har varit min tur här i världen. När man får oväntade middagsgäster till sommarstugan, då kan det vara bra att ta till följande enkla men intressanta lilla maträtt. Man kan snurra ihop den på en kvart med vad som oftast redan finns i kylskåpet, och den brukar alltid bli uppskattad för sin piffiga smak. Jaha, det låter intressant. Är det ett gammalt recept som du har ärvt, eller kommer du ur egen fatabur? Nej, detta receptet har jag funnit upp själv. Vi hade alltid folk som sprang hos oss förr, men sen jag började bjuda på den här så det är inget problem längre. Jaha, jag förstår. Och vad har du kallat det här mästerverket då? Ja, det är helt enkelt helstekt grävslok med vaniljsås. Jaha, grävslok? Ja, det är inte mycket man behöver. En välmatad grävling som man tar och skär i centimeter tjocka skivor på tvären. Från nosen till svansspetsen. Nej. Det är mycket noga med att man numrerar skivorna man får med en mjuk spritpenna så att de inte kommer i oordning. Numrera? Och när man har skivat grävlingen så tar man och skivar upp en myrslok på samma vis. Aha. Glöm inte numreringen av skivorna, för annars ser det slarvigt ut. Jaha, det numrerar. Sen så trär man upp skivorna på ett grillspett och börjar med myrslok. Och sedan grävling och myrslok, grävling, myrslok, grävling, alltså varannan skiva tills man har trätt upp allt på grillspettet. Jaha, jag vet inte. Det där ser ut som det var en tapir, det där. Det verkar inget... Ja, den maträtten brukar också kallas för falsk tapir. För tapir, det är ju så dyrt så man har inte råd med det. Det här smakar nästan likadant, bara man ser till att raka steken innan den sätts över glöden. Raka steken? Vad är det för något? Ja, rakas och baddas och eventuellt också talkas lite, allt efter smak och behov. Nej, jag vet inte.
sa att det skulle vara vaniljsås till det här också. Det verkar ju inte passa. Ja, när den är genomstekt och klar då lägger man upp den på ett fat och garnerar med höns och cigarrer runt om. Och varför inte en svensk flagga högst upp som pricken över verket? Höns och cigarrer och vaniljsås. Jo, vaniljsåsen det är själva kronan över i. Ja, men det verkar inte vara ett dugg gott det där. Det verkar ju snarast motbjudande äckligt om jag får säga min mening. Nej, det är klart. Något vidare gott är det inte. Ja, men jag tyckte du sa att den här maträtten, om man nu kan kalla det här för en maträtt, att den var uppskattad för sin piffiga smak. Sa du inte det? Av mig, ja. Jag vill inte ha en massa folk springande hos mig när jag har semester. Vill du? Ja. Han blev uppförd lite grann. Ja, alltså, du sa du var i Rysgård på sommaren när du var grabb. Ja. Det var inte så att du fick det. Jo, jag fick. Mormor gjorde det. Var dag. Och jag sa, får vi inte slippa den grävsluken nu? Ja, det var hemska tider. Usch, ja. Det där var ett sommarprogram. Jag fick göra ett sommarprogram 1986 som jag tyckte var kanonkul att göra det. 2 timmar, att få bre ut sig i 2 timmar. Precis. Du vet, min tillvaro är uppdelad i 29 sekunders segment. Va? Det mesta jag gör är sån här reklammusik. Va? Och det är 29,5 sekund. Och tänk få bre ut sig i 2 timmar. Toppen. Underbart. Ja, 67 kom du till Stockholm och hamnade på Metronomstudion. Sen så var det liksom, sen började det stora uppförslutet. Alltså. Sen så har du bara gått från ena klarheten till den andra. Ja, från den ena till den andra och sen var det slut, Det var 2 klarheter jag gick till. Det var ju jättelyftet naturligtvis. För då hade jag hållit på i Norrköping och spelat in mina egna tejper och kompisars orkestrar och sånt där. Och så kom jag på då att det fanns ett sånt jobb, vilket var jättelyftet, tycker jag. Så att då började jag där och spelade in det där som var på den tiden när Louise Hansson, Anna-Lena Löfgren, Siw Malmkvist och så. Och sen så började ju den svenska poppen i och för sig så detta var ju under popbandstiden, alltså med Ola Jänglers och så. Eftersom jag var yngst på firman så fick jag ta de gängen, så att jag spelade in Chains och Ola Jänglers och Hounds och Jackpots och sånt där. Men det var ju engelska kopior, va? Ja, precis. Och sen så då började ju då den svenska poppen att växa fram som Pugg kom då. Det var ju också Metronom, så att de första skivorna med Pugg spelade jag in, och sen Bernt Stav som jag älskade överallt. Jag tyckte han var så bra. Så de första plattorna spelade jag också in då. Och sen började det ju hända saker med svensk musik. I och för sig, jag måste nog säga att jag tyckte att Tages var väldans fenomenalt bra. Alltså. Men sen var det mest att kopiera engelska förebilder. Lookalike. Ja, det var ju mycket sånt. Så att det var inte så originellt sådär. Men när det här började komma loss, så märkte man ju då ur varje popband nästan så fanns det någon som var begåvad. Det kunde man inte höra när alla spelade samtidigt. Men det fanns ju alltid någon. Jag menar som Janne Schaffer, de här, de kom ju ur popband egentligen, va? Och det var just när de började in sig själva också att jag är nog riktig musiker. Jag är nog inte bara sån här hobby, för det var ju inget riktigt med att spela pop, va? Nej. Så att det var en väldigt kul tid det där. Att det blommade upp på ett mysigt sätt. Det sista som Walter Lügens i Spasswasser, Västtyskland, väntade sig att finna i julpaketet från sin moster i Übrigens julen 1953, det sista han väntade sig att finna där var väl en rasande arabisk optiker med en glödgad motorsåg i högsta hugg. Och mycket riktigt, paketet innehöll endast ett par strumpor och ett kort med texten Herzliche Gemüsen från Tante Müsli. Det var Walter Lügens. Vad ska man säga om någonting sånt kort? Ja, det där var en serie av små snuttar som jag gjorde till Pontus Enhörning, till något program han hade. Jag gjorde små lögnaktiga
såna här Guinness rekordbokssaker. Okej. Det kommer flera sen. Ja. Och sen så, de stora uppgifterna, åka med ABBA, hur var det? Ja, det var ju värdelöst. Det var. Ja, det åka runt i hela världen. Ja, liksom, det gillar inte jag. Så det är inte mitt forum. Jag älskar ju studion, va. Jag tycker det är det naturliga habitatet för en människa, så är det grammofonstudion. Där kan en människa komma till sin rätt. Men du vet, åka ut i bushen och sätta upp baskaggar som bara säger genom hela huset. Det var inte alls med, jag var skitdålig på att göra såna här live-ljud. Så att det fick jag ju sluta med snabbt. Det fanns ju andra som var duktiga på det. Så att och plus att jag gillar inte att vara hemma. Jag tycker det är värdelöst att resa. Jag hatar att vidga mina vyer till exempel. Nej, men det är rätt bra, för att jag menar, man har sin utsikt och den ska man vara rädd om på något sätt. Jag tycker att det är så bra att få vara hemma, så att det var minsann inget kul. Det värsta, sen var jag ju med då på några såna här turnéer för att spela in för skivor eller tv-program sådär. Men inte ta något PA-ljud, för det fixar jag inte helt enkelt. Men i studion så var det liksom alla plattorna, det är designträtor på. Ja, plattorna var ju en annan femma. Det är ju så kul, för att där finns ju andra resurser man tar om tills det blir bra. Det kan man inte göra när du står på scen. Och jag menar, då ska de hoppa upp och ner och samtidigt sjunga i stämmer. Det är inte lätt alltså. Så att jag menar, artistlivet är hårt. Ja, det är det. Studsande hårt. Ja. Men alltså, när man har lyssnat på dina alster här nu så här pass långt, så är det är väldigt mycket som man märker liksom har kommit in utifrån, alltså som du har mött, små företeelser, folk som du har mött och själv upplevt och så vidare. Är det liksom tvingande nödvändigt att omsätta dessa minnen och dessa hemska upplevelser och leva livet, liksom att göra verklighet utav dem? Alltså? Nej, det är mest att jag tycker ju att det görs för lite godskivor, va. Jag vill slå ett slag för fånigheten, att få göra kul grejer, lite grann. Ja, för att det är ju tyvärr så att det har blivit konst, det här jobbet som vi håller på med, och jag tror inte det är nyttigt för konsten. Om vi nu säger att det är konst, så ska man i alla fall inte säga att det är det. För att då blir man hemla snottig och självupptagen och sådär. Konsten kliver liksom in när den så önskar. Alldeles, oavsett om vi bjuder in den eller inte, så att säga. Så det gäller nog att vara väldigt öppen och just alltså, ge en lite snubbelmån i kanterna så att det är roligt fortfarande. Absolut. För att det får inte bli för allvarligt. För jag tror inte att det nej, det är i varje fall inte nyttigt för människor om all konst ska vara svårmodig. Så att jag gör ju bara goofgrejer, för jag tycker att det får vara min nisch då, att jag är mitt. Listen to them. Children of the night. What music they make. Count Dracula. Dracula. I bid you welcome. I hope you will like it. I'm sorry, Doctor. There are far worse things waiting men than death. Listen to the children of the night. What glorious music they're making. Listen to the children of the night. What glorious music they're making. Gentlemen, we are dealing with the undead. Ghosts. Vampire. I am here to help you. Our only chance is to find the hiding place of Dracula's living corpse and to drive a stake through its heart. Listen to the children of the night. What glorious music they're making. Listen to the children of the night. What glorious music they're making. The spider spinning his web for the unwary fly. Flies? Who wants to eat flies?
You do, you loony. Not when I can get nice fat spiders. Listen to the children of the night. What glorious music they're making. Listen to the children of the night. What glorious music they're making. That time of year. Good to see you back again. I never drink. Why? Don't kill me! I'm loyal to your master! Punish me torturally to let me live! Listen to the children of the night. What glorious music they're making. Listen to the children of the night. What glorious music they're making. Dracula is in the house. In the house. You are too late. My blood now flows through her veins. Why, he's mad. He's crazy. Look at his eyes. They're all crazy. To die. Be really dead. That must be glorious. Listen to the children of the night. What glorious music they're making. Listen to the children of the night. What glorious music they're making. I am Dracula. Detta var, som ni kanske hörde, Greve Dracula. Den heter Dracula. Ja, det är alltså från filmen. Så det är ett experiment att se vad man kan göra. Så att jag klippte ur dem där. För det är en kul film det där. Bela Lugosi. Ja, visst. Ja. Där står han och vässar tänderna. Och så har jag klippt ur de här replikerna och satt ihop det. För att jag tänkte, det är ju himla kul. Det skulle man kunna göra med Åsa-Nisse-filmer och allt möjligt kul, va? Göra låtar utav gamla filmer sådär. Så jag provade med den här Dracula. Det var inte så många som tyckte det var bra. Det blir en jag. Åter till goofbanden och sånt här som jag vet florerade i många svenska turnébussar på 70- och 80-talen. Så var det alltså vissa inspelningar som jag nu anar att du faktiskt hade ett finger med i spelet. Ja, jag samlar ju på mig kul saker, va. Allt det som klipptes bort. Ja, och sånt som är kul. Ja, där förutsättningarna gör att det blir kul, va. Mm. Om någon sjunger fel, jättefalskt i en annan tonart, så det är väldigt kul, alltså. För att, men då vill jag ju också påpeka det att man garvar ju inte alltså åt personerna. Nej. Utan man garvar åt situationen, att det är ett kul missgrepp när det blir så, va. Det är väldigt kul när de får en tårta i ansiktet, tycker jag, va. Exakt. Och det är ju inte för att man tycker så här, det var rätt åt dem att få en tårta, utan det är helt enkelt kul, va. Och likadant är det med de här musikbanden där folk sjunger falskt och spelar falskt och kommer in fel och sjunger baktakt och så. Det är urkul, tycker jag, alltså. Ja, så var det dags för lite nyttiga rörelser för att hålla kroppen i trim. Kom ihåg att en smidig och vältrimmad kropp är A och O i välbefinnandets ABC och är dessutom en viktig förutsättning för gymnastiska övningar. Jag vill börja med att värma upp oss med lite joggning. Så, och sträck ut ordentligt, riktigt ordentligt. Så, ja, smäll i hälarna ordentligt. Det ska kännas i ryggraden. Och nu en rörelse som lindrar värken i korsryggen och som löser upp nackspärren. Vi lägger oss
in till väggen med huvudet i hörnet. Och så rullar vi upp baklänges upp mot väggen. Så. Tar emot lite, men tänd försiktigt i början och så öka på trycket undan för undan. Så. Och tänd och tänd och tänd och... Känns så skönt. Det här är en nyttig rörelse. Okej, nu reser vi oss upp och prövar några framåtböj. Ja, det går att laga. Böj, vila. Böj, vila. Böj. Ja, vila. Att du slutar med så ska vi göra en liten ovanlig rörelse som verkligen fästar både senor och muskler. Vi ställer oss på ett ben. Så, stadigt. Och så lägger vi upp det andra benet över nacken. Så ja. Och ta ett stadigt tag med bägge händerna. Och så vrid den foten som du står på. Så att den istället bakåt. Och var jag otränad så tar det emot ordentligt. Men det ska gå. Sen trär vi in bägge armarna mellan benet och huvudet. Nu. Och så bryter vi bägge armarna ur led. Så. Bryt. Vila. Bryt. Vila. Bryt. Och slutligen så lyfter vi även upp benet som vi står på. Och lägger över ryggen. Det är min hämnd på Norrköpings höga med läroverk gymnastiktimmarna där. Alltså. Okay. För att där var de ju inte nöjda med gymnastiklektionen för en blodvit uppstod alltså. Jag känner igen de där gamla rytmästartakterna. Ja. Oj. Ja. Åter till verkligheten. Ja. Detta var verkligheten. Det var självupplevt också. Men de här när du håller på att spela in och så vidare så måste allting kan ju inte tas från den komiska sidan så att säga, utan det är ju om man tänker på teknik, vad är det roligare med digitalt eller är det analoga ljudet bäst, eller har Peps rätt att kan man känna ett väderomslag så kan man också känna en svängning på 2-3 hertz och så vidare. Alltså vart är tekniken på väg? Blir det bättre eller blir det sämre? Jo, men det blir bättre på det sättet att tekniken har gjort det möjligt för alla att komma åt tekniken. För vi började då med studioprylar som var asdyra va? På 50- och 60-talet. De gjordes i små serier och användes bara i skivstudios. Det var jättedyrt med sådana grejer. Nu sitter varenda grabb och gör symfoniorkestrar nere i garaget och det låter kanon va? Så att det är bara bra. Sen tror jag också att man får anpassa sig efter... Man kan ju ha synpunkter på att det inte låter lika bra med digitalt, eller man kan tycka att tvärtom. Va? Men det är saker och ting förändras. Det är bara att hacka i sig. Jag menar, den här Adolf Sachs som satte på en tratt på klarinetten, det var inget kul för dem, tyckte de va. Så att jag menar, så är det nog va. Och sen det bästa av alltihopa i den här situationen, det är ju att den gamla tekniken finns tillgänglig för den som vill ha den då. Så att det är ju inte någon sån här jättesvår valsituation, det tycker inte jag. Jag tycker att utveckling är kul, jag tycker det är alltid spännande. För grejen är att idag gör man prylar som det inte gick att tänka sen. Du vet, när jag läste jag fick en broschyr på det första digitala ekot som kom. Så stod det att man kunde ställa olika eko i basen och diskanten. Så att det var längre eko i diskanten än i basen. Och det förekommer ju inte i verkliga livet va. Utan är det långt eko, ja då är det hallå, så va. Men att det varit ljusare och ljusare. Och jag låg vaken en hel natt och tänkte, hur kan det låta? Hur låter ett eko som är längre i diskanten än i basen?
Det var så hjärnan började koka nästan för att det var så mystiskt va. Och mycket av sådana där grejer kan vi göra idag som är spännande va. Så att, den nya tekniken, det är det som är det kul. Och jag är så himla glad att jag kom in i det här branschen när det tog fart, den här tekniska utvecklingen. Ja, för är det så att liksom tekniken tillhandahåller möjligheter, eller är det så att tekniken även är med och liksom styr förutsättningarna för musikskapandet? Alltså skriver folk annorlunda musik idag därför att de har mera generös tillgång till teknik? Det tror jag. För grejen är att det är lättare att lägga ut dimridåer idag än om du var tvungen att gå upp på ett musikförlag, sätta dig vid pianot och sjunga din nya kärleken är så god. Du vet, då gick det, nu kan du komma med någonting med symfoniorkestrar och jordens påställ va. Och det kan ju ofta, eller det tycker jag nog, rätt ofta så är det så att det döljer ju att du egentligen bara säger oh baby, funky baby, feel my ass. Jag menar, jag tycker nog att det är lite de gör låtar av idag. Det var i torsdagskväll som jag blev galen på min yngste son Kjell. Hela huset liksom fylldes av ett dån. Jag undrar var det kom ifrån. Så fattar jag till slut att det var grabbens grammofon. Det lät som Mumintrollens varningsskrik. Jag rusade upp och vrålade. Ska det vara musik? När jag var ung så lät det inte så det futtigt. Här var mera spruttigt. Jag sa Little Rickas gamla fina tutti-frutti. Tutti-frutti, där har du ett lysande exempel på en jättegrovig melodi. Tutti-frutti, hacka i det både rätt en grabb, men bättre kan det inte bli. Tutti-frutti, det är både ord och både visor och det svänger så man nästan dör. Tutti-frutti, sådana låtar gör de inte länge för de vet väl inte hur man gör. Jag ska säga dig vad felet är med din generation. Ni har inte någon känsla för kultur och tradition. Du menar Mozart och så där, sa han som om jag vore vrickad. Jag sa Mozart var väl bra, men han var ingen Little Rickard. För dig så är väl allting före prins antikviteter. Du verkar ju totalt besatt av den där duran eller vad det heter. Tutti-frutti, där har du ett lysande exempel på en jättegrovig melodi. Tutti-frutti, ta och hacka i det både rätt en grabb, men bättre kan det inte bli. Tutti-frutti, det är både ord och både visor och det svänger så man nästan dör. Tutti-frutti, sådana låtar gör de inte länge för de vet väl inte hur man gör. Men jag har världens koll, sa han. Vi läste det i skolan. En del på 50 då när de var faktiskt riktigt coola. Det var sånt som hette Beatles, pappa. De var väl bra. Jag sa Beatles var väl ingenting att ha. Ska det göras någon musik så ska det göras av de svarta. Kan du säga något exempel på någon vit som gjort en platta som är lika legendarisk och lika originell? Om du säger duran igen så åker du på en smäll. Hej! Tutti-frutti, där har du ett lysande exempel på en jättegrovig melodi. Tutti-frutti, och hacka i det både rätt en grabb, men bättre kan det inte bli. Tutti-frutti, det är både ord och både visor och det svänger så man nästan dör. Tutti-frutti, sådana låtar gör de inte länge för de vet väl inte hur man gör. Tutti-frutti, här har du ett lysande exempel på en jättegrovig melodi. Tutti-frutti, ta och hacka i det både rätt en grabb, men bättre kan det inte bli. Tutti-frutti, det är både ord och både visor och det svänger så man nästan dör. Tutti-frutti, sådana låtar gör de inte länge för de vet väl inte hur man gör. Detta var Tutti Frutti, sådana låtar gör man inte längre. Nej, det var Kalle Moraeus som sjöng den och så spelade han ju fiol på. Det är Kalle Moraeus, ja. Men det är för kul. Det är för kul alltså. Där har du en riktig grabb. Det är en alltså. riktig, ja precis. Det är en musikant alltså. Det är en musikant som också kan alla saker ordentligt så att säga. Han kan lira filharmoniskt och han kan lira vrålgitarrsolo. Ja, precis. Och det är en väldigt ovanlig sort. Det är inte så många som är så vida i... För man brukar specialisera sig på en sort va?
Vad spelar du in idag liksom? Var ligger dina preferenser idag? Är det... Ja, det vad var vill du göra? som vi börjar med Tipp-Tapp där med Nanne där. Nej, vad jag vill göra det är ju som alla säger som har tagit i Norge eller säger jag gör filmmusik. Ja. Och jag har haft att få göra 2 långfilmer då. Och det var ju också snacka om att få bre ut sig. Toppen. Timmavis vet du. Kan man få sitta där och bara mala. Det är jättekul. Ja, det är mycket roligt filmmusik, men det finns ju inte så många sådana jobb. Nej. Men det är väldigt kul det. Men då har du liksom inte den här täckmanteln av det roliga och så vidare. Då är det... Ja, men jag tycker ändå jag försöker att alltså jag menar, kan humorn komma fram även utan ord? Ja, jag hoppas det. Ja. Jag kan ha misslyckats hela mitt liv. Det är mycket möjligt alltså. Förfelad tillvaro. Jag tycker ju det att jag är riktigt kul saker ibland. Ja. Men det är inte säkert att det går fram, nej. Jo, men jag har en känsla av att är bara känslan rätt, har man liksom hittat rätt stuk och står någonstans i närheten av den rätta känslan, så kommer det att synas. Eller det är min erfarenhet att det syns det. Ja, förhoppningsvis är det så. Ja. Jag är inte rädd för monster, för de skrämmer inte mig. Fall de försöker några konster får de lov att akta sig. Jag är inte rädd för kottar, för de säger aldrig något. Fast jag är blyg för äppelskrottar och får hicka utav knott. Jag är faktiskt rädd för russin, är det konstigt att förstå. Jag har träffat flera dussin och de var så dumma så. De är små och de är fula och de gnäller nästan jämt som en skrynklig liten kula. Det är klart att man blir skrämd. Russin, aldrig någonsin vår gör. Och försök inte vara bussig, för det har du inget för. Låt dem hålla på och gnälla, de vill bara bita dig. Att de låtsas de är snälla, fast de lurar inte mig. De låtsas de är snälla, fast de lurar inte mig. Barnmusik har du gjort. Ja. Mycket sånt nu. Ja, det där är också toppenjobb. Det skulle jag också vilja göra mer av. Det var barnens trafikskola. Ja. Så var det några historier som troll som jag hittade på där. Till olika åldrar då. En 3-åring, en 4-åring, en 5-åring, en 6-åring. Så det var ju kanon. Att få hitta på dumma historier och sen så dumma låtar som de sjöng. Det här är en fegast utav trollen då som är rädd för russin då. Så att, flera sådana jobb vill jag också ha, tack. Om man får önska så här, liksom, i radion. Ja, visst, det är fritt fram. Det är liksom, allt slår in. Och då ska vi ta ett litet längre musikstycke här nu som handlar, det berör det som jag tror alla barn innerst inne helst av allt skulle vilja veta, nämligen vad är det som händer med tomten under sommaren. Och det var också en sån här barnskiva som jag gjorde till Tomteland där. Ja, vi hör, kommer här i bakgrunden då. Det är många som tror att det är Mora där tomten bor. Är det vinter och snö hela året, så tänker väl en del, fast ändå tar de fel. För även tomteland får känning utav våren. Den tar fart i april eller mars ifall vädret vill, med att vår bäckar porlar i snåret.
kavaj på genisarna ledigt från gruvan. I ljusklava sol spelar tomten fiol och har knappast på sig någonting mer än luvan. Fidelite, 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 själva juli blir het, den är varmast som alla vet. Alla nissarna slöar vid poolen. Augusti kommer sen och då går de hem. Men även tomtar kan få nog till slut av solen. Så här sommaren förbi och sen måste de ligga hi för att allt ska bli klart inför julen. Då längtar de till sol och till tomtens fiol när december står där ute mörk och kulen. Ja, det var tomtens sommarsång. Ja, det... Så vi... Så rart. Hörde att det lät som Evert Sandin. Kommer du ihåg Evert Sandin? Ja, just det, med falukorven i väskan. Gävle symfoniorkester. Ja, vi ska inte bli för privata. Ja. Men då ska jag be att få lov att tacka att du hade dig vägarna förbi här. Ja, och sen om det här 75 kronorna, tack för din medverkan, den kommer. Det kommer så småningom. Ja. Så att vi ska sluta med en liten låt som heter Avsignatur TV1. Och det är TV1s avsignatur. Ja, som under några år, ja. Det var det. Ja. Den var jag faktiskt lite mallig för det var inget skoj med alls. Nej. Den tyckte jag var bra. Ja. Så kan det bli ibland. Tack för att du kom hit, Mikael. Tack själv. Hej då. Okay, hej då.